Ja, god morgon allesammans. Vi tänkte inleda med att läsa två texter och den första är ett stycke skönlitteratur. Det är hämtat ur Sami Saids debutroman Väldigt sällan fin. Och låter så här. Jag läser. Vår språkkultur hemma är invecklad till följd av flera internationella flyttar. Från Eritrea till Sudan och arabiskan blev vårt huvudspråk. Det var en central del av vår täckmantel. Min far var borta. Honom återförenades vi med senare i Sverige. Vi andra till Egypten där jag och min bror tappade tigrinjan och vidare till Italien och italienskan. Som illegala flyktingar hade vi inget annat för oss än att observera folk genom fönstren och lära oss läsa tidningarna som maten ibland var packad i. Efter det, Österrike. Jag och min bror glömde snart också bort arabiskan. Det språk vi inte praktiserade förlorade vi. Arabiskan ersattes av amarinja, Etiopiens nationalspråk, och tyska. Vi hade sambo, flyktingar från Etiopien. De var i stort sett vårt enda sällskap och vi hade lättare för amarinja än de hade för tyska och tigrinja. Och en dag skickade min far flygbiljetter och vi kom till Sverige. I nuläget pratar jag med min mamma på en blandning av svenska och tyska, även om svenskan blivit allt mer dominant. Min far tutar i mig och min bror att arabiskan är Guds språk och krävde att vi lärde oss det på nytt. Han talar enbart arabiska med oss. Jag, min bror och min lilla syster pratar svenska sinsemellan. Därtill ändrade sig min far om arabiskan lagom till min lilla systers födelse. Och med henne är det tigrinja. Han tänkte att det skulle förstärka hennes eritreanska identitet. Jag har snappat upp en hel del. Det är i termer av grammatik och ordförråd enklare än arabiska. Och jag förstår tigrinja bättre än arabiska. Däremot är jag sämre på att uttala tigrinja på grund av de besvärliga ljuden. Ja, det här var huvudpersonen, Noah, som berättar om sina språk och sin språkanvändning. Och vi tycker det är ett bra exempel på hur komplex flerspråkigheten kan vara inom en familj och till och med inom en och samma individ. Och det är också ett exempel på en idag inte helt ovanlig migrationsprocess. Och under en sån så kan man ju ha skaffat sig väldigt många kunskaper och erfarenheter, inte bara vad gäller språk, som är angelägna att ta tillvara på i kartläggning och i undervisning. Vi ska återkomma till det. Men vi fortsätter med en elevtext också. Och den är skriven av Crystal som är 12 år. Hon har tagalog som modersmål, men hon har gått i skola där engelska är undervisningsspråket. När hon skriver den här texten har hon gått i skola i Sverige i 2 veckor. Klassen har varit på utflykt och sen skriver man en gemensam text om detta. Och sen så får varje elev skriva sin egen text utifrån sin upplevelse och använda den här gemensamma texten som ett mönster. Och så här skriver Crystal. Utflykt till Folksparken. Och så ett datum där i kanten. I fredags åkte IK, internationella klassen, till Folksparken för spel och för att ha tid för each other to become more closer. Först we ride and tram as we go till Folksparken. Sen vi hoppade in the blue thing, alltså sån här studsmatta om ni inte hänger med. Jag är sweating there. Efter det, vi åt our snacks. Jag felt more energetic efter vi åt our snacks. Därefter, vi spelade fotboll. Det var min first time to spela fotboll. Till slut, vi passed the bridge on our vägen till skolan. Jag felt glad. Because of that activity, most of my classmates were more closer to jag. Ja, det här kan väl vara ett exempel på translanguaging om inte vi helt har missuppfattat det begreppet.
Men den här texten har vi också tagit med för att visa på möjligheterna att i undervisning med nyanlända, med stöttning och genom att utgå från både gemensamma erfarenheter men också elevens erfarenheter och resurser. Crystal använder här sitt andra språk eller skolspråk i engelska. Att man redan väldigt tidigt kan arbeta med texter i undervisningen. Den här skriver hon alltså efter 2 veckor. Och det är också något som vi vill lyfta fram i vår föreläsning. Och i vår föreläsning så kommer vi att resonera om kartläggning och bedömning dels utifrån vår lärarpraktik men också utifrån våra uppdrag som vi har arbetat med i Skolverket. Och vi kommer att hämta våra exempel till största delen från våra masterstudier. Och så kommer vi försöka koppla det här till några teoretiska ramar och begrepp och även till forskning. Vi börjar med att ge en väldigt, väldigt kort bakgrund till vad som har visat sig i studier kring nyanlända och vilka bestämmelser det lett fram till. Sen blir det förhållningssätt till kartläggning och formativ bedömning med fokus på andraspråksutveckling. Jag ska säga det också att vi kommer inte att prata om summativ bedömning och betygssättning. Och vi kommer inte heller att presentera det här Skolverkets kartläggningsmaterial och bedömningsmaterial i svenska. Det presenteras på seminarier efter den här föreläsningen. Men det vi säger ligger ju förstås i linje med det, med de materialen. Ja, helt kort då, utbildningen för nyanlända elever. Sen 2006 har det gjorts en rad rapporter som har belyst utbildningen för nyanlända elever. Och i de här så har man kommit fram till ganska så liknande resultat. Bland annat att det generellt sett alltså, råder en bristande kartläggning av elevernas tidiga erfarenheter och kunskaper. Och i de fall som det görs en kartläggning så används den inte som utgångspunkt för planering. Vilket i sin tur då leder i brister i anpassningen av undervisningen utifrån elevernas förutsättningar och behov. Och det här har ju då lett fram till en rad nya författningar som rör utbildningen av nyanlända elever. Och just när det gäller kartläggning så ska en nyanländ elevs kunskaper kartläggas. Det ska om möjligt ske på elevens starkaste språk. I bestämmelsen kommer det att stå bedömas, men det är kartläggningen det handlar om, så vi skrev det här nu då. Kartläggningen ska göras skyndsamt inom 2 månader från det att eleven kommit till skolan. Och resultatet ska beaktas vid beslut om placering i årskurs och undervisningsgrupp samt vid planering av undervisningen och fördelningen av undervisningstiden. Och när det gäller placeringen i årskurs så är det ju naturligtvis elevens ålder och sociala omständigheter i övrigt som ska vara i hög grad styrande. Så det är inte enbart det här resultatet. Det är rektor som ansvarar för att detta kommer till stånd och den här lagen träder i kraft den 1 januari 2016. Och med tanke på läget i världen och i Sverige och med många människor som flyr hit nu och många nyanlända som kommer så ställer det ju väldigt höga krav på oss att leva upp till de här bestämmelserna. Men vi får sikta högt och så får man göra det som är möjligt, tänker vi. Mm. Kanske ni känner till Chimamanda Adichie, den nigerianska författaren som bland annat skrivit de prisbelönta romanerna Lila hibiskus, En halv gul sol och Americana. Och ni ska nu få titta på ett kort avsnitt från filmen The Danger of a Single Story, Faran med en enda berättelse. Flera av er har säkert sett den här filmen och det är bara en fördel om ni har en förförståelse. Och den är på ungefär 4 minuter och under filmens gång
så vill vi att ni funderar på ett eller två begrepp som ni tycker sammanfattar vad Chimamanda talar om. Nu ska jag ge en instruktion i tre led, så vässa öronen här. Samtala under en minut ungefär, vi får begränsa tiden här, med en som sitter bredvid dig om de begrepp du valt och så motivera varför du valt de just begreppen. Därefter så väljer ni ett av begreppen från diskussionen och som ni tycker bäst sammanfattar vad det här filmavsnittet handlar om. Och sen så har vi valt bort en digital lösning för det blir så riskabelt med nätverket här, så skriv begreppet, det ni har valt på ett papper, så här bara, och stort på pappret alltså. Ja, varsågod, samtala en minut. Ja, jag måste tyvärr bryta. Har ni skrivit någonting så skriv det nu. Med stora bokstäver. Ett av de begrepp som ni har pratat om eller som har kommit upp. Får ni visa omgivningen lite så här, så att ni... Erfarenheter, stereotyper, mångfald. Ni får tjoa ut det också om ni vill. Ja. Fördom. Mm. Visa era grannar så att ni ser. Okej. Okay. Så. Tack. Kartläggning handlar om berättelser. Inte en enda, utan flera och från olika perspektiv. Och man kan tala om kategoriseringar dels som grupper av människor och faran med det. De är så här, de tänker så här. Och det kan också finnas en fara att tala om kategoriseringar som nyanlända elever. I första hand är det ju elever. Elever som anländer till den svenska skolan med sin bakgrund, sitt eller sina språk, sina erfarenheter, kunskaper och sin personlighet. Och ett citat från Vivienne Burr får belysa hur vi tänker att man kan sammanfatta budskapet i den här filmen. Och vi tycker också att det är en viktig insikt vid kartläggning och bedömning. Hur vi tolkar och gör andra människor begripliga för oss själva hänger inte nödvändigtvis ihop med vad vi faktiskt ser, utan vad vi redan från början tror oss veta. Har vi en gemensam förståelse för vad kartläggning innebär? I flera myndighetsrapporter, i studier, i stödmaterial och i allmänna råd så används det här begreppet kartläggning. Och vi menar att det är viktigt med en gemensam förståelse för den här aktiviteten för att vi ska nå syftet med kartläggningen. Och Skolverket beskriver kartläggning så här. En kartläggning är en form av bedömning som sker i olika skeden och sammanhang under skolgången. När det gäller kartläggning av en nyanländ elevs kunskaper är syftet att fånga elevens utgångsläge inför undervisningen i Sverige. I kartläggningen får skolan en bild av vilka erfarenheter och kunskaper eleven har med sig. Mm.
Men det är inte alltid så lätt att få fatt i elevers styrkor och sätt att tänka. Och kartläggning innebär ett möte med elever med mycket olika tillgång till språkliga resurser och erfarenheter. Och inom sociokulturell teori och socialkonstruktionism så talar man om att lärande är situerat i praktiker. Man möter och tar till sig grundläggande kunskaper och färdigheter som är särskilt framträdande i den omgivning som man befinner sig i. Exempelvis sätt att umgås, sätt att leka och hur vi använder teknologier. Och på samma sätt så gäller det ju när man tillägnar sig språk. Att vi ingår i en språklig gemenskap där språket är självklart för oss som är en del av den här gemenskapen i den här miljön, men inte nödvändigtvis i en annan miljö. Och det kan handla om begrepp som för vissa är självklara. Fredagsmys, lördagsgodis eller fika. Och för andra är det begrepp som inte betyder någonting. Och ett annat exempel kommer från matematiken. Och svårigheten att utföra en multiplikation varierar i olika talsystem. Och förmågan att multiplicera vissa tal bör enligt forskare inte sammankopplas med en människas intellekt eller matematiska begåvning. Utan det handlar om vilka intellektuella redskap den här individen har tillägnat sig. Och i en annan studie så beskrivs hur man tillägnar sig kunskap i en social vardaglig kontext. Och i den här boken kan man läsa mer om de här studierna. Bland annat om unga gatuförsäljare som har tillägnat sig kunskaper i den kontext de har befunnit sig i. Och där visade de hur de utan eller med väldigt begränsad formell bakgrund inom matematik och inom skolgång kunde utföra matematiska operationer, krävande matematiska operationer, när de sålde sina frukter och grönsaker. Och när man prövade de här gatuförsäljarnas kunskaper i den miljön där de var trygga, då visade de sig kompetenta. Men när man provade dem i skolans papper- och pennamiljö så visade det sig att de inte kunde visa sina kunskaper. Deras kunskaper var bundna till de situationer där de hade utvecklats. Så jag vill att ni tar en liten stund och funderar över vad det här betyder. När ni möter elever med eller utan skolbakgrund som har tillägnat sig kunskaper i olika praktiker. Vad gör ni då? Hur möter ni de eleverna? Hur får ni fatt i de här kunskaperna? Prata med varandra en kort stund. Sker en transfer mellan kunskaper som har lärts i ett socialt sammanhang och hur kunskap konstrueras i skolan. Eleverna måste få hjälp av lärare att se hur man ska använda sina erfarenheter från en kontext i skolan. Hur de verktyg och redskap man har med sig blir användbara och effektiva i det nya sammanhanget. Och genom att visa på de här likheterna och skillnaderna så kan man överbrygga klyftan mellan kunskaper som är inhämtade i andra sammanhang än i skolans praktiker. Och muntlig kommunikation mellan ansikte och ansikte kan hjälpa till med den här förståelsen. Så, det här är en känd bild. Den har ni sett många gånger tidigare. Och vi undrar, vad är det vi kartlägger? Kartlägger vi toppen av isberget, det som är lätt att fånga? Frågor om språk utan att tala om språkanvändning? Ämnen eleverna läst eller hur många år eleverna gått i skolan?
Eller når vi det här underliggande, det här lite mer dolda? Det som är svårare att fånga, det som handlar om vårt beteende. Det handlar om värderingar och normer och vårt sätt att tänka. I en masteruppsats utforskade jag en kartläggningsprocess. Och lärarna som var ansvariga för den här kartläggningsprocessen, de ansvarade också för undervisningen i förberedelseklassen. Det var elever i årskurs 4-6. Och lärarna talade mycket om vikten av att få veta hur eleverna tänkte. Att få veta hur de hade lärt tidigare. Och de genomförde de här kartläggningsaktiviteterna både utanför undervisningen och inom undervisningen. Och de var kopplade, aktiviteterna var kopplade till det undervisningen skulle handla om framgent. Och jag ska nu presentera ett citat från en kartläggningssituation i SO där en av lärarna vill ta reda på vilka erfarenheter eleverna har av att skriva faktamässiga texter. Och i det här fallet var det beskrivande texter. Och läraren vill också få syn på vilka kunskaper eleverna har om landet Syrien. Det var det land eleverna kom ifrån, de var födda i och som de hade bott större delen av sitt liv i. Och det är tre elever som deltar i den här aktiviteten och alla har arabiska som tidigare skolspråk. Om man kartlägger och bara begränsar sig till frågorna, då tappar man ju det där öppna som kanske ger någon annan del av kartläggningen som man inte hade tänkt. Men där blev det ju att de började prata generellt om SO och då försökte jag ju öppna upp lite för det då och höra lite om deras tankar. Och då blev ju det väldigt fritt, för det var ju de själva som drog in på det spåret. Och så fick jag ju även lite bakgrund kring hur de kopplade SO till krig de kom ifrån. Så att det blev ett väldigt öppet samtal. Och jag fick också syn på hur eleverna reflekterar i lite större sammanhang än bara just om precis det här området. Lite allmänt hur de drar trådar och vad man har för värld på något sätt med sig. För det är ju det man också vill veta. Och det man kan skönja i det här citatet är lärarens förhållningssätt i kartläggningsaktiviteten. Och genom öppna och utforskande samtal så ville den här läraren få fatt i hur eleven tänkte och elevens erfarenhetsvärld. Och hon månade om att föra en dialog med eleven. Och läraren var flexibel och hon följde inte ett på förhand uppställt manus eller ett batteri av frågor, utan hon var väldigt inlyssnande. Och läraren ville förstå det sammanhang eleven var en del av. Så i sista meningen ser ni här, hon pratar om hur de drar trådar och vad man har för värld på något sätt med sig. Och det här kan ju kopplas till det vi talade om tidigare, som handlar om att lärande är situerat i praktiker. Och ni ska nu få lyssna till ett kortare avsnitt från en ljudinspelning från samma kartläggningssituation. Och modersmålsläraren kunde inte delta vid det här tillfället, så eleverna kommunicerar via både arabiskan och svenskan. Eleverna hade svårt att komma igång med att skriva den här beskrivande texten. Så de började istället med ett gemensamt arbete kring en tankekarta. Och läraren ritade och skrev på tavlan. Och eleverna resonerade och diskuterade. Och lägg särskilt märke till dynamiken i samtalet. Hur läraren lyssnar och återkopplar och hur eleverna stimulerar varandra att visa sina kunskaper. Och eleverna försöker att förklara någonting för läraren som handlar om han som bestämmer i Syrien och vad hans namn betyder. Och det går ganska fort, så att nu gäller det att ni hänger med här. Finns det någon kung? Vem bestämmer? Bashar al-Assad. Vad är så Bashar al-Assad? Bashar al-Assad. Ja, han heter Bashar al-Assad. Han heter det? Ja. Bashar al-Lion. Vem bestämmer?
Vad skulle man mer kunna skriva? Om ni ska ju berätta för mig, kan jag säga, som inte vet. Vad är det som inte har Sibirien? En sjö. Finns en sjö till Sjölin. Finns en sjö heter Sjölin. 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 Finns det Sjölin i sjö? Ja. Så det finns djur, olika djur. Nej, det är inte så. En sjö som heter sjö. Kolla som Bashar hade. Vem bestämmer heter Bashar al-Assad. Al-Assad betyder lejon. Al-Assad betyder lejon. Ja, den där sjö. Sjölejon. Ja, sjölejon, Bashar. Hans namn betyder sjölejon. Ja. Intressant. Bashar yani Buhayra? Nej, inte. Bashar fiendu Buhayra. Nej, Sjölejon hans sjö till Bashar alltså. Sjölejon är hans sjö. Nej, Bashar Sjölejon. Det heter så. Men Bashar alltså det betyder inte Sjölejon. Jaha, nu har det hänt något med animeringen här, så nu får vi läsa det sista istället. Nej, det är ett namn bara. Det är ett namn, säger läraren Lo. Ja, bara ett namn. Men det betyder någonting med sjö och lejon. Nej, en sjö, inte. En lejon. Hans efternamn heter Lejon. Jaha, hans efternamn är Lejon. Kungen, hans efternamn. Kungens efternamn, ja. Inte kungen, Pessi. Och så pratar de på arabiska. Va? Är han kung? Nej, kung. Det finns inte kung på Syrien. Jo, nej, finns inte. Jaha, säger läraren. Rätt då? Det finns. Jag kan inte på svenska. Ja, säger läraren då. Du sa nog ordet, för hon snappade upp att en elev var på väg att säga president tidigare. Jag sa bara president. Ja, du sa det förut. President. Och så pratar de på arabiska. President. Den här eleven liksom smakar på det här ordet. Och så skrattar de. Vad kan vi? Vad kan man berätta mer då, säger läraren sedan. President kommer han tillbaka till. En sak som jag inte vet. Flod. Ja, floder. Och så säger de något på arabiska. Jag är ledsen att det här inte riktigt fungerade hela vägen. Så eleverna skrev efter den här gemensamma genomgången en beskrivande text om Syrien, både på arabiska och svenska. Och det var eleverna som tjatade sig till att få skriva på svenska. Läraren ville att de skulle skriva på det språk som de kunde uttrycka sina kunskaper bäst på, för hon ville också se deras litteracitet. Men eleverna var väldigt envisa. Och exemplet här till höger, det visar hur eleven skriver på svenska men också kommunicerar på arabiska för att göra sig förstådd. Och det är flera exempel i den här texten. Ni kan inte läsa det här, men ni kan i alla fall tänka er genom hjälp av de här pilarna. Här. Och det här exemplet, det visar ju hur eleven får uttrycka sitt kunnande och de får uttrycka sina tankar. Och kanske att det här kan bidra till att elever bättre kan påverka sin utbildning. Och det menar ju flera forskare är en framgångsfaktor. Mm. Och de här exemplen visar också hur kartläggningen blir en del av den formativa bedömningen och att den här bedömningen alltså då kommer igång och sker redan från allra första början här på svenska också. Principerna för formativ bedömning, jag är övertygad om att ni är väl bekanta med dem, men kanske kort kan man uttrycka det så här då, att man tar reda på var eleven befinner sig, man gör en bedömning och utifrån det och utifrån målen för ämnet eller ämnesområdet så planerar man och anpassar undervisningen. Det är ju väl beskrivet i litteraturen